Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och här ligger Annika sover, glidande gått till sitt nya arbete. Och jag tänkte faktiskt göra så här att Annika... vad håller jag på med? Där ska jag trycka. Annika kommer att gå upp och åka hem faktiskt. För att jag tror hon sover lite bättre där. Och så är hon hungrig också. Hon vill åka hem, sova lite mer, lägga gitarren i sitt inventory innan jag glömmer det igen. Det är därför hon vill göra det, för att inte jag ska glömma bort att göra det. Och sen kanske när hon har liksom tagit hand om sig själv ordentligt, dra någonstans. Men jag vill också ta reda på hur mycket en spis kostar. Jag tror att den kostar för mycket. Vi ska inte ta med oss någon nu eftersom det är inte mitt i natten. Men Annika är ju trött för att hon och Lilan var uppe och svirade hela natten, skulle man kunna säga. Det var en redig fest. Och egentligen var det väl inte... det var väl inte någon speciellt fest så, men det var ett bra tillfälle. Annika hade fått en befordran och hon var väldigt glad. Hon var ute och festade med kompisar och sen kom Liland. Och de gick till det gamla ödehuset. Där Annika firade sin 20-årsdag. Och hon fick väldigt mycket nostalgi. Men hur det nu är, alltså det är dragigt och kallt i det där huset. Man sover inte så bra. Så att hon vill hem. Helst. Ja, just det. Sen är hon naturligtvis ledsen också. Och det gör vi så här med drick lite juice kanske. Helt vanlig juice utan någonting i nu då. Ingen vodka eller något sånt där. Bara så ni vet. Eftersom Annika är gravid. Men det syns inte ännu på henne att hon är gravid. Däremot så ändrade jag på allting igen. 4 gånger så lång tid var alldeles för lång tid. Så inne vid läget så kör jag dubbelt så snabbt bara. Eller dubbelt så långsamt. En graviditet är 6 dagar lång och man lever ganska länge. Hon har nu 33 dagar tills hon växer upp. Ska se om jag kan visa det förresten. Här är inställningarna som jag använder just nu. Och i nuläget så är det så här att ett år är 4 simdagar. Vilket egentligen betyder att om man är gravid i 6 dagar så betyder det att man är gravid i 1,5 år. Vilket är lite länge, men i spelet så blir det som att det makes sense ändå. För annars går en graviditet alldeles för fort. För jag planerar att när graviditeten är över så halverar jag alla de här siffrorna igen. Och det kommer betyda att man är en baby i 1,5 år. Ett år är 4 simdagar, vilket betyder att man är en bebis och även gravid i 1,5 år. ja. It makes sense. Sen är man en toddler i, 9 delat i 2, vilket är... Jag får skriva här så jag kan prata lite snabbare. 1,5 år. Och vilket betyder att det här är ju 3 gånger så långt, vilket är 4,5 år. Vilket betyder att efter att man har varit bebis och toddler så är man 6 år. Makes sense, eller hur? Och då blir man ett barn i 28 år. Nej. I 28 delat i 4, vilket är 7 år. Så 7 plus 6 blir 13. Vilket är lagom till att man då är tonåring. Och då är man tonåring i 7 år till. Och sen kommer man vara ung vuxen i 10 år. Mellan 20 och 30 alltså. Så när man blir 30, då blir man vuxen. Jag vet inte varför de här inte står i ordning, för jag blir jätteförvirrad. Antagligen så går det alldeles utmärkt att ändra på dem och sätta dem i ordning, men nu har jag inte gjort det. Sen är man vuxen i dubbelt så länge som man är ung vuxen, alltså i 20 år. Vilket betyder att man kommer att vara 50 år när man blir gammal. Och sen kommer man vara gammal i 20 år till, vilket gör att man dör ungefär vid 70. Och det kan tänkas lite ungt, men... jag kan ta en massa med gamlingar springer. I don't know. I alla fall. Så ligger det till med inställningarna just nu. Och som sagt, jag kommer halvera allting. Allt. När
Annikas graviditet är över. Så att livet går lite fortare, men just nu så behöver de verkligen lite tid på sig. Och det kan verka lite fuskigt eller sådär. Men man kan tänka sig att de jobbar dubbelt så hårt, helt enkelt. För de ska bli föräldrar, så de förbereder sig på det sättet. Vad händer då inne i Annikas hjärna här? Det är sånt som man inte vet. Men hon är ju väldigt kär i Liland, och det har varit Liland länge nu. Hon känner liksom att det är han är hennes själsfrände, och hon vill verkligen spendera sitt liv med honom och bilda familj med honom. Och hon vill ha det här lyckliga Svensson-livet som man drömmer om. Och jag skulle ta den här och lägga den i inventoriet innan jag glömmer det, sa jag ju. Ursäkta, jag är så lite glömsk. Och speciellt när jag spelar har jag tänkt på att jag blir lätt distraherad av en massa saker. Efter att du har druckit den där juicen, Annika, så kan du sova vidare. Så att du orkar med dagen. Ja, nu kom Liland hem, och samtidigt kom även Michonne över och tyckte det är game night, som är slut om 2 minuter för att Annika sov när hon kom över. Så att vi får väl se om hon bara går hem igen eller vad det är som händer. De har ju ändå ingenting att spela på, så jag vet inte riktigt vad hon menar med game night. Så. Men Annika vaknar väl vad det lider. Liland är också väldigt trött, eftersom han sov ju knappt någonting innan han gick till jobbet. Så inte underligt om han inte gjorde något bra jobb, men det verkar han ha gjort ändå. Strångt jobbat, Liland. Sov ordentligt. Nu behöver Annika gå upp och kissa och sen duscha. Och sen så ska vi kolla vad en spis kostar. Jag tror inte vi har råd med en spis. Men det vore trevligt. Alltså, de ska ha barn och de har liksom inte ens en spis. Oh my god, man kanske inte behöver en spis i och för sig, men... Jo. Var man spisar? Här. Spis. Du, vi har ju råd med en spis. Food quality 2. Ja, den är inte så bra, den är inte. Ska vi ha den här sketfula? Jag tycker vi ska ha den här sketfula. Så, vi sätter den i hörnet här. Sen har vi väl inte råd med någon brandvarnare, va? Eller? Vad kan man hitta det då? Är det under electronics? Vi har råd med en brandvarnare, men jag vet inte om den... Ja, om det hjälper ifall man inte har en sån här grunks. Ja, klart man ska ha en brandvarnare i alla fall. så, nu har vi inga pengar igen. Så jag hoppas vi inte behöver betala hyra igen snart. Ja, jag vet att du är hungrig, Annika. Jag får duscha först. Hey neighbor, I'm bored. Wanna hang out for a bit? Ja, hej Andrew. Kommer du nu igen när jag ska duscha? Okej, jag springer ut och släpper in dig först då. Agree to hang out. Så kan han ju få dela det här fina målet med mat jag tänker laga alldeles strax. Men jag tänker min son duscha först. Så jag hoppas att han inte tycker att jag är tråkig. Ställde jag den här spisen så här långt ut? Det ser inte klokt ut. Hallå? Där ska ni vara. Så då kan vi ju laga mat ordentligt. Men då kan vi göra den här garden salad då. Det var säkert bara en måltid. Eller en portion som någon försökte göra där. Men... Vad gör man? Vi kan inte hålla på och slösa med pengar. Vi har liksom bara 48 simoleons. Och eftersom hyran är på 600 så är inte det mycket, känner jag. Kan man lägga den här också i inventory? Ja, det kan man. För att, jag vet inte, ser Annika framför mig lite grann med keyboardfärdigheter faktiskt. Så att, kanske skulle ta och öva på det sen. Vad har hon för skill level där? Pianoskill, behöver man tydligen. Jaha. Piano 2. Hon är bättre på gitarr. Vi kör gitarr. Bara så vi får upp den en nivå. Practice. Ja, han ställde sig och pratade med pianot där borta. Så att han verkar ju hålla sig sysselsatt, om man säger. Annika verkar inte ha duschat färdigt heller. Nej.
Nu får vi väl gå och duscha igen då. Ja, det är normalt att ställa sig i köket och öva lite. Sådär, det var allt jag ville göra. För att nu borde hon kunna... Men ställ den inte där, Annika, ta med dig den. Oj, det verkar vara fest någonstans. Hur hittar man festen? Här. Okej, knacka politely. Alltså den här Andrew som kom över, han bara ställer sig och pratar med möblerna. Där var Liland. Här är Andrew. Han pratar med fortfarande med pianot. Jag hoppas de kommer väl överens. Han hade visst mycket att säga till det här pianot. Pnurf, ja. Precis. Helt skumt alltså. Nu var han färdig. Alltså det här köket. Hörrni, det ser inte bra ut. Ah, ja. Vad gör man? Och Annika ska inte... hon ska jobba om 19 timmar. Och hennes dygn har blivit helt upp- och nedvända. Liland är tydligen arg av någon anledning. Undrar varför han är arg. Jag tycker fortfarande det är kul att jag kan trycka här. Nu har vi en glad Annika som hör... Det verkar vara fest någonstans. Jag undrar om man ens kan få komma in i festen. För att sist jag bankade på den där dörren, då kom det bara ut folk. Så jag vet inte, kan man gå in här? Ah. Hej, hej! Det är ju Bastiana ju. Vi har väl redan berättat för henne att vi är gravida, antar jag. Men så man får inte vara med då. Vi gör så här, att vi åker till våra grannar. Då måste vi väl få komma in på festen. Jag tror Annika är väldigt sugen på det. Och när vi ändå gör det så kan vi ta med oss lite kompisar. Hej. Vad var de då? Det var den här dörren väl. Måste det vara. Nu så här att Bastiana verkar ha flyttat in här. Vilket är väldigt trevligt. Så hon har ju blivit vår granne då. Nice, nice. Vilka ska vi ta med? Ja, varför inte ta med Liland när vi ändå... Inga gamlingar. Ta med Johnny istället. Så, det blir bra. Ja, men så. Kolla vilket party det är här. Akta, det kommer bli nu. Så Annika tänker gå in här och sen tänker hon använda sin gitarr som hon fick med sig den här gången och sjunga en popsång Tomorrow Today. Tomorrow Today. Ja, jag ska inte sjunga. Vi får se om folk verkar gilla den. Folk verkar inte ens vara intresserade av att titta. Eller så vill de hellre se tvn bakom, men det är svårt att veta vilket som är vilket. Tada! Åh, stående ovationer! Verkligen! Just started. Jaha, då får vi väl spela mer då. Måste jag practice för att det ska gällas, eller? Jag måste säkert det. Undrar om pluck som inspiration är bra? Vart tog Lila vägen? Han är inne på toaletten. Han får inte vara i fred. Stackarn. Han går och duschar, ja. Det... Åh, nej. Det gjorde han inte. Nej. Har vi berättat för Faith? I annat fall kommer vi göra det nu. De skulle ju kunna ta och prata med varandra, Annikas släktingar också, men... Where's the fun? Nu är 25% klar i alla fall. Men för att bli en stor artist så måste man ju öva sig väldigt mycket. Men de här, alltså man måste ju inte göra de här. Men det höjer ju performance så att man snabbare blir befordrad. Så jag tycker att det är bra att faktiskt göra det där. Men var tog Faith vägen? Där är hon. Och här har vi ju självaste Randy som vi bodde hos ett tag. För länge sedan. Oh, Mijon. Det är kul att ha flera syskon i samma rum faktiskt. Det händer ju inte så jätteofta i alla fall. Oj, ask for large loan. Kan hon göra det? Vi behöver ju pengar. Wow! Oh my god! Ja, det där löste ju en hel del problem. 2000 simoleons. Woohoo! Vi kör tillbaka spelet på normal fart för jag vill ha ut den där bebisen snabbt. Och så kan vi göra om eller göra ett barnrum för att alltså 2000. Det måste väl räcka rätt långt eller? Men ja, jag vet inte. Vi får väl se. Undrar om vi kan få något käk här.
Det verkade inte gå så bra. Nej. Men man kan väl ta ett glas mjölk här, åtminstone. Mjölk. Så tycker jag... Vad är det här för någonting? Deep connection. Oh. Allting är så himla bra. Vad vill... Oj då. Hon vill starta club gathering. Vilket gör... Jag tror att det är så här... Att om Annika har en önskan om att starta en club gathering så måste vi göra det. Och hon har ju 3 stycken klubbar. Och då får vi slumpa 1, 2, 3. Vilken som startar nu då? 3. Mayhem. Okej. Okay. Då kan vi ju se om vi kan få med några medlemmar först. Men vi, så här är det med Mayhem. Att det är ju en... Ja, det är inte så bra grupp att vara med i. Så vi vill inte ta med några familjemedlemmar helst. Så egentligen så vill vi ta med folk som vi inte gillar där för att typ vara elak mot dem. Jag vet inte. Men fördelen med att ta med folk där är ju att vi får träffa dem oftare. Så att, eller så tar vi med folk som... så här, det är inte Annika som värvar de här utan det är ju gruppledare Bessie. Så att jag tror jag låter det här vara och så gör vi. Jag går över till Bessie en liten snabbis och värvar fler medlemmar som hon tycker ska vara med. Jag måste gå över till henne för att se vilka hon gillar. Om hon gillar några överhuvudtaget får vi se. Okej, så ni kanske kommer ihåg att det var ju inte Bessie Trent som var ledare för Mayhem förut, utan det var Celia Trent. Och det var ju Bessies mamma. Men hon är hädan gången vid det här laget. Men hon lämnade över till sin dotter. Och lite bakgrundsinformation om Bessie. Hon var ju vid ett tillfälle ungefär som Annikas syster. De bodde ju i samma hus en kort tid. Och det var ju då Annika mot sin vilja liksom blev medlem av Mayhem. Och man kommer inte ur det gänget hur som helst. Så att Annika måste ju antingen bli ledare själv över den här gruppen. Eller ja, vinna ett slagsmål mot Bessie. Annars får hon inte gå ur. Eller hon får gå ur, men då kommer de att hitta en av hennes familjemedlemmar. Och ta den istället. Så att, och det vill ju inte Annika göra mot någon. Så att hon är kvar här. Så att, men det var ju inte bakgrundsinformation om Bessie direkt. Men hon är en lite vilsen själ kan man säga. Hon är, ska vi se, hur får man fram hennes... Hon är lite goofball. Men hon hatar barn i alla fall för att hon tycker att det verkar bara bli rörigt. Hon hade ju en adoptivsyster som mest blev ignorerad under hela uppväxten och mådde rätt dåligt. Hon är perfektionist. Jag vet inte riktigt hur jag får in det här. Hon är perfektionist i alla fall och hon vill att allting ska vara liksom lite ordnat. Det är därför hon inte gillar barn heller. För att de är rätt stökiga. Nu bestämde hon sig för att Andrew och Zalla skulle få vara med i Mayhem. Och Andrew är för att i hemlighet så har ju Bessie en liten crush på honom. Så bestämde hon sig för att nu inriktar sig Mayhem på konstgallerier och museum. För att där finns det ju tavlor att stjäla, om man så säger. För det är ju det man ska göra. Och hon vill då tillverka någonting av excellent quality. Ja, det kan vi försöka göra. Crush Dreams of Toddler. Wow, jag har aldrig sett den här förut faktiskt. Click on the toddler and select Crush Dreams. From the mean category. Okej, okay. Ja, nu finns det ju inga toddlers här, men det är en grej som Bessie drömmer om att göra i alla fall. Ja, och här har vi då Annika som Bessie är inte jätteförtjust i Annika. Men hennes mamma sa att Annika kommer att vara till stor nytta för Mayhem. Så hon tänker så här, ja.
varje medlem är liksom en bra medlem. Men nu är ju Annika uppenbarligt gravid här också. Så att jag tänkte vi följer Bessie nu. I de här 2 timmarna som vi måste... vi måste ju ha en club gathering. Vi får inte vara mischievous för någon i Mayhem. Och vi får inte rita. Varför? Alltså, whatever. Men vi ska stjäla saker. Roar at everyone, jag vet inte som man gör det. Hacka grejer. Sabotera grejer. Busa med andra. Men om du liksom går in här snabbt. För vad jag kan se så är det ju inte en själ här inne. Men, ja just det. Man kanske inte får stjäla framför andra i gruppen heller. Det blir lite jobbigt. För nu gick ju Zala in här. Men hon gick igen. Ta den där. Skynda dig, Bessie! Jag tycker det är roligt att försöka stjäla saker. Det hade ju varit bättre för oss om vi hade spelat Annika nu här. Men ja, vi får se. Om hon stjäl någonting så får vi göra någonting. Det gick bra, hörru du. Vi får kolla. De gör ju ingenting. De bara står här. 2.30 plus 2, det blir 4.30. Jag säger det högt bara för jag ska komma ihåg det. Annars kanske jag glömmer det. Hon vill också köra en high bump på någon. Jag tycker det verkar vettigt att se om det finns ett staffli här. För det brukar det göra på sådana ställen. Och köra en... ta en liten dag. Jag är inte Bessie dåligt med pengar, men... Och så stal hon precis den där tavlan. De lär inte vara jättebilliga. Sen är det en cooldown här, men man kan inte stjäla hur mycket som helst. Annars skulle allting vara borta. Men medan hon gör det så vill jag kolla vad Annika gör. Nu kan inte jag styra Annika alls här. Klick, klick, klick. Så att, då är det extra spännande att se vad som händer. Jag är lite rolig på det sättet. Mm-hmm. Undrar vad heter han? Damien. Han är ju bror till Bessie. Och han är... Alltså, han är lika grym som han ser ut. Alltså, ja, han har liksom ett ondskefullt drag i sig. Bessie tycker ju att det är inte för att han är ond, utan det är bara för att han vill göra onda grejer. Men jag ser inga skillnader riktigt. De här går ju åt det här hållet. Okej. Okay. Det här är ju skitskumt. Jag spelar utan att faktiskt spela. Ja, jag kanske ska byta tillbaka till Annika. Men det är lite kul där. Man kan ju spela så här också. Men hon borde ju liksom ägna sin tid åt Grace. I don't know. Saker. Man kan ju se det som så här att här blev ju Annika distraherad. Vad gör du för något? Hon pratar med folk. Jag vet inte om de här relationerna som de bygger medan man inte spelar någon, ifall de faktiskt spelar en roll. Liksom, om hon inte kände Caitlyn innan, kommer hon känna Caitlyn när vi byter över till Annika? Jag vet inte, men Caitlyn ser ganska spännande ut tycker jag, för hon har sån skumma ögon. Jag gör så här, det är en kvart kvar. Och Bessie var ju inte så jätteskoj. Hon ville ju bara stå här och måla och sa åt resten av gänget att stjäl saker, fixa, dona, greja. Vi har inte så mycket club points, så vi kan inte köpa en till plats till exempel. Men vi kan ju... Alltså, man måste ju ha ett handslag. Jag tycker det är dumt att när man väl har köpt det så kostar det att byta. Det tycker jag är dumt. Men så är det. Nu har jag definitivt inga poäng. Så, då är vi tillbaka. Annika är inte helt jättenöjd med att vara med i den här gruppen, men hon är liksom... Alltså de gör sig inte påminda jätteofta. Det är bara ibland de ringer och säger att nu måste du komma. Så, och varje gång tänker hon att jag måste försöka ta mig ur gruppen utan att orsaka någon av mina släktingar är med. Men det kommer alltid grejer emellan och annat känns viktigare. Och, ja. Så, men ja, ett sätt är ju att, som sagt... Ja, slå ner Bessie helt enkelt. Ett annat sätt är ju att ställa sig in hos Bessie. Och bli
bli kompis med henne så pass att Bessie bestämmer sig för att ge bort ledarpositionen till Annika. Alltså den här regeln är lite knepig för att man vill alltså bli ledare av gruppen för att gå ur den. Jag antar att det man vill göra då det är att bli ledare över gruppen och sen upplösa den, alltså ta bort den helt. Ja, alltså realistiskt sett så känns inte det. Det känns inte realistiskt, det är inte enkelt. Men Annika är ju inte heller liksom, alltså hon är ju inte en person som så här, slår ner någon. Och nu i hennes fina tillstånd här så tror jag inte att, oj vad är det som händer nu? Varför är alla så bara, åh nej. Jaha, hon tänkte stjäla någonting. Annika, ja. Det gick ingen vidare. Du kan inte stjäla en tallrik mitt framför. Alltså alla står och tittar på dig. Hur tänkte du? Ja, nej men så att vi kan väl snacka lite med Bessie och se om hon står inte kvar här. Nej, var är hon då? Jag vill kunna klicka på henne så här. Är hon inte här? Det löser man ju så här genom att man tar så här end gathering och så start gathering. Då kommer de igen. Om hon inte är här längre. Ja, men vi kan ju prata med Damien så länge och se hur det går. Han kanske kan lägga ett gott ord för henne. Det vore ju trevligt att inte behöva träffa dem här och mer. Men problemet är att då har vi bara lifehackers kvar. Så ja. Jaha, hug. Bro hug someone. Vem är en bro då? Är det någon här som är en bro? Som vi vet. Alltså det är ju helt knäppt. Alltså jag gillar verkligen inte att de pratar med honom. Han är inte bra för dig, Annika. Liksom dela inte med dig av någon information till den här killen. Han är inte bra. Gå och prata med den här snubben istället. Hon kan ju gå och sabotera någonting i och för sig. Men var är Bessie? Bessie! Var är du? Är du här borta? Här är Bessie. För det är henne vi vill prata med. Nej, berätta inte för de här människorna. Kör lite gossip istället. Så, sluta prata med Damien. Och då tar vi tydligen bort hela konversationen. Ställ dig in, Annika. Nu får vi tekniska hem. Jag tänkte bara prata lite med Bessie först. Skulle vi vara vänliga mot varandra eller skulle vi bara vara otrevliga mot alla andra? Vi ska inte vara vänliga mot någon. Nej, naturligtvis inte. Det är smart, Annika. Be om ett lån av... Ja. Nu står du dessutom i skuld till Bessie. Hur tänkte du nu då? Jo, jag tänkte att jag ville ha ett barnrum. Ja, okej. Men fast... Ja. Jag förstår hur du tänker, Annika. Men det är lite fel. Gör så här nu istället. Att du åker hem och ställer i ordning. Damn it! Det här betyder att... det inte funkar. Jag har installerat ett hack som borde hjälpa oss med det där. Det fungerar uppenbarligen inte. Så nu kan vi inte åka hem. Nej, då fortsätter väl den här jäkla sammankomsten då. Här går det någon som numera kallar sig Conny von Sand. Tydligen så är inte Conny rädd längre för att här är nog en vampyr som håller på att bryta sig in, tror jag. Prata med honom. Ja, hon är inte rädd längre för att bli hittad. Utan hon skyltar numera med sitt namn öppet. Och det är lite märkligt, för hon rymde ju från... vad heter det när man sitter på hispan? Det heter väl inte det. Ja, hon rymde från hemmet som hon bodde på i alla fall. Och har levt under falskt namn länge, men nu... Inte nu längre, tydligen. Och då kan vi ju undra varför. Noxious Cloud. Det är bra. Nej. Men jag tror inte det är den där vampyren vi behöver oroa oss för. Oh. Alltså jag ogillar det här så starkt när man vill åka hem och man inte får. Okej, okay. Men hon vill ju öva sig på musik i alla fall. Så då gör vi det. Det här får vi inte göra. And Annika can only serenade. Ja, okej. Folksång kanske? Nej. Pop.
Nu fick hon 6 i mischief skill också. Ja, men det här låter ju ganska bra. Synd att hon står under en trapp. Aha. Tack. Vad bra att jag får pengar. Hej, jag kommer fortfarande inte härifrån dock. Okej, jag får väl öva mer för att det där gills verkligen. Det verkar inte som att det gills som öva. Så får vi köra practice. Sist så avhjälptes det ju precis när den här tvättbjörnen vaknade. Jag vet inte riktigt vad det är med saken att göra. Ja, eftersom vi inte får åka härifrån så får vi bara vänta tills vilken vampyr den är behagar gå härifrån. Men vi verkar ju tjäna pengar även fast man tar practice. Så det är ju det är bra. Nu får vi åka hem. Yes. För att med alla pengar som vi nu har tjänat genom att spela gitarr och framförallt genom att låna pengar av Michonne på den där festen och av Bessie tyvärr, så har vi väl råd att göra lite fint här hemma. Så let's do it! Okej, ska vi se vad vi ska göra. Just det, jag tror att det blir bra att ha ett litet barnrum. Antingen här eller här. Det här känns ju som att det skulle kunna vara ett litet kontor sen. Men, eller något. Kika här lite vad jag kan åstadkomma. Har vi liksom basics. Vi vet ju inte vilket kön barnet har. Och jag hoppas att det bara är ett barn, för annars måste jag göra om här. Men jag är en stark förespråkare att man kan ta vilken färg man vill till vilket kön man vill. Och just nu så råkade det bli rosa, även fast jag inte riktigt gillar rosa. Men nu är det så det är helt enkelt. Och sen så kom jag på att här vore det väl trevligt med en matplats eftersom vi har någonting som nästan föreställer ett kök här. Och här kan Annika sitta och skriva låtar eller läsa eller någonting, så får vi någon nytta med den här stolen. Den såg ju så dum ut. Den satt, fast den stod det helt. Så där en annan gång så skulle jag ju vilja att de hade en TV också. Men nu har de inte det. Och jag vill ha lite pengar ifall jag kommer på någonting att de faktiskt verkligen behöver. Eller att man måste betala hyran eller något sånt där. Så att så blev det med det helt enkelt. Det där skulle jag slänga bort, ja. Här har vi nog en granne, tror jag. Cameron. Cheerful introduction på honom. Var ska du gå med dem där nu då? Hon kanske ska hämta mer skräp. Vi kanske har mera skräp eller skräp någonstans här. De kan ju också köpa... Nej, det behöver de inte köpa. En
Liland, vad gör du? Alltså, det här är ju så knäppt. As if, om man säger. Han får ju ta och reparera. Det är därför man inte köper ett dockhus. För att så fort man har ett dockhus så kommer någon vuxen med undertryckta aggressioner och sparkar sönder det. Så får de laga det. Liksom, varför sparkar du sönder det för barnet som inte är fött än? Alltså seriöst. Grannen gick visst för att vi prioriterade sopor över att... Men nu, här är han ju. How weird. Du ska hälsa på honom. Jag vill att hon hälsar på sin granne. För jag antar att han är granne eftersom han dyker upp här plötsligt. I trapphuset och så. Hej. Har du kommit över för att titta på vårt nya barnrum som vi har byggt? För att om du har det så förstår jag dig. Visst är det otroligt fint? Ah! Vad gjorde jag nu? Ja, jag tryckte på fel knapp som vanligt. Sådär. Ät mat. Okej, han är kleptoman och galen. Få ut honom härifrån, fort. vad är det för en människa som är här? Ja du, Annika. Du har liksom lite otur med människorna runt omkring dig. Men jag är så här sjuknöjd med. för att jag bara, jag drar en vägg här. Och så tänkte jag sen, nu blir det ju som en liten garderob här. Men alltså, det blev ju jättefint. Gardiner skulle man haft. Men det har vi inte råd med. Vi kan inte sätta upp, hålla på med gardiner och annat fluff. Nu får det vara föremål som är av nytta. Om man säger så. Men du kan ju öva lite på den där sen. 8 timmar till jobbet. Och där gick Liland ordningsamt till sitt arbete. Eller? Hur är det? Var är han? Ja. Jag saknar symbolen. Ah, ja. Ja, det är bäst att äta ordentligt. Nu är klockan 9 på morgonen. Och Annikas dygnsrytm är officiellt helt off. Hon ska jobba om 8 timmar. Så det som jag tycker att hon gör nu. Det är att sluta. Ja, äta upp det där först. Sen kan hon öva lite musik. Och sen så får hon ta en liksom, tupplur bara för att få... Någon ordning på dygnet kanske. Eller blir det ännu värre då? Det kanske det blir. Ja, vi struntar i att hon ska sova. Så där. Nu är hon färdig med det där i alla fall. Och nu så kan ju bebisen komma när som helst. Oj, vad händer nu? What happened? Ja, ingen vet. Han pratade med henne medan hon var inne på toaletten verkar det som. Det gillar hon inte. Ja. Och jag vet att jag skulle kunna ta reda på... Vad gör du nu då? Jaha, hon går och gömmer sig. jag skulle ju kunna ta reda på könet på det stackars lilla barnet. Men jag tycker inte att man gör det. Däremot så tänker jag avsluta här för att det blev lite konstigt i och med att jag bytte till Bessie. Och därför har Annika fullt på energi helt plötsligt. Vilket jag tycker är fusk egentligen. Men ja. Ibland blir det så helt enkelt. Så det vi gör nu är att vi avslutar och så syns vi nästa gång. Ha det så bra så länge. Hej då!